Berätta lite grann, varför du är här. För att vi tycker att det är jättekul att vara här på 60-plus-mässan. Det är en stor målgrupp för oss, särskilt fysiska biljettkassan som vi har i stan. Så att, det är kul att vara här. Få dela ut lite programblad och lite tävlingar. Och, ja, så. Är det på gång något speciellt eller? Vi har lite släpp, vi har lite mässerbjudande. Idag och imorgon, Pros and Cons, Lasse Kroner och Johan Boding. Men programbladet är ju knökafullt med grejer hela våren och hösten. Så att... Om en annan då ska gå dit på, vad ska man välja då tycker du? Vad skulle du välja? Oj, oj. Det beror helt på vad du är intresserad av. Det är konserter i alla genrer, teater, stand-up, en och annan föreläsning. Och sen så säljer vi ju inte bara för Skalateatern utan för Operan, Värmlandsteatern. Ja, allt möjligt. Trevligt. Absolut. Och Länsstyrelsen här, berätta lite vad ni gör här idag. Ja, vi är här och berättar lite grann om digitala betaltjänster. Vi erbjuder utbildning runt om i hela länet för de som behöver lite extra stöttning och hjälp med att komma igång med det digitala. Det går rätt så fort nu gör det ju med utvecklingen. Ja. Bankerna har väl varit i bräschen, men det kommer ju mer och mer digitala tjänster både från myndigheter och företag. Vad säger du runt det här? Ja, jag heter ju Ulrika Johansson och kommer från Studieförbundet Vuxenskolan. Och vi har samarbetat tillsammans med Länsstyrelsen och håller kurser då för såna här som känner sig lite osäkra på det här med bank-ID och digitala banktjänster och så. Så vi erbjuder ju tillsammans med Länsstyrelsen ett antal kurser så alla är välkomna att anmäla sig. Bara att höra av sig till Länsstyrelsen eller till Studieförbundet Vuxenskolan. Lars-Gösta Elofsson, Blåvitt, berätta vad du gör här idag. Ja, vi står här för Socialdemokraterna och lite grann, det är ju bra tillfälle för att visa nu att vi är med och styr i stan här och att vi för en gång skulle på säga, men äntligen, och att vi kan visa vad vi vill göra för någonting de närmaste 4 åren i alla fall och förhoppningsvis ännu längre. Du har lagt ruggigt många år på politik nu. Ja, men det är ju så. Det är en intresserad av att vara med och påverka och utveckla samhället, och då är det viktigt att man är med och säger vad man tycker och tänker. Och så har du alltid hållit på Blåvitt. Alltid. Hjärtat är randigt. Ja, men du ser ju, det är ju röd och vitt på varandra. Det blir ett annat lag för mig. Ja, men du får se, det blir lite ränder här i alla fall på skjortan, så får ta det. Folktandvården, berätta lite vad ni gör här idag. Vi är här för att förmedla vikten av att sköta sin munhälsa och ge olika tips och råd hur man ska göra för att sköta munhälsa. Och, vad har du för något tips då? Ja, det viktiga är att man borstar tänderna morgon och kväll och att man använder fluoridtandkräm och att man använder 2 cm tandkräm på tandborsten och att man gärna skör med en fluorid varje dag. Det gäller att vara rädd om tänderna. Det gäller att vara rädd om tänderna. Att man sköter det som är friskt innan det blir sjukt. Batsiba. Ja, Ulf Sterner, legend. Du sitter här, du har gjort en bok. Ja, legend kan vi ta bort. Jag kallar sig allmänt för bondtjuv. Boken då? Den har vi sålt många av här och jag är nöjd. Du kom ju med, den som jag har sett på tv-bilder ordentligt, det var ju VM 62 där ni vinner över kanadensarna i Kanada. Ja, det var i Colorado Springs. Och där tog vi de jävlarna. För de var hårda. Hur mycket följer du hockeyn idag då? Ja, rätt mycket, men det blir mer på tv.
Ja, du var ju före Börje Salming egentligen i NHL. Du var en av de absolut första 65 då. Du gjorde en del, ja, du var i New York. Jag gjorde inte så många matcher. Jag spelade, började i St. Paul Rangers i Central Professional Hockey League. Sen kom jag upp till American Hockey League med Baltimore. Och det var den hårdaste ligan. Det var, ja, jag törs inte säga namnet. Sen kom jag upp till Rangers efter mycket om och men. Och jag gjorde väl bara 5-6 matcher. Men du kan inte tro vilka mördare. Ja, de var inte riktiga. Sen så var det nere i Rögle där med Pollenkungen. Där man, så kommer du till Färjestad här och Värmland. Då lyfter hockeyn lite grann här. Ja, det är roligt att höra. Men vi fick ihop det bra på Färjestad. Och Kjell Lennart gjorde ett bra jobb. Och vi gjorde ett bra jobb. Så det gick åt rätt håll. Mm. Vad säger du om hockeyn idag? Spelet och så? Många matcher är fantastiska tycker jag. Men många gånger så blir det köttmurar. Men det är inte alltid man kan vara bäst. Utan de motståndarna är bra också. Det finns några gamla skrönor här att du när du lirade, du var ju fantastisk med klubba och puck och så var du en hårding. Men du sa det till några medspelare att håll klubban i isen så kommer pucken. Ja, det stämmer. Får se, det var Rudby och Andersson. Benny Andersson. Benny, ja, på den tiden. Och det var ju lätt att åka full fart när de var snabba. Då drog jag ner tempot och så stack de och så slog jag passningar. Men då var man tvungen att hålla ner klubban. Vilka vinner guld i år då i SM? Jag kan inte säga direkt Färjestad, men de har en bra chans. Och jag tycker många bra lag, till och med Oskarshamn tycker jag är jättebra nu. Och det är ju inte vanligt. Så... Men en värmlänning som är sportchef där, Thomas Fröberg. Ja, det är det, ja. Men det kan ju gå bra för det. Husbilar, husvagnar? Ja, jobbar på Forsbergs fritidscenter. Säljer både husbil och husvagn. En del äldre människor som gillar att komma ut och... Ja, snurra runt lite. Ja, vår kundgrupp ligger ju på 55 plus. Det är vår största kundgrupp. Så det passar ju rätt bra att vara här på 60 plus-mässan. Vad är det för bilar som eftertraktas då? Beror ju lite på. Beror ju på kunden. Mycket större bilar faktiskt. Och många som åker ner till Spanien, Portugal på sommar, vinter. Har du något tips till dem? Köp inte för litet. Det är det vanligaste felet. Charterbuss, berätta lite, ni har funnits länge. Vi har funnits i 60 år nu faktiskt. Det är ju ett familjeföretag som är i samma familj fortfarande. Vi kör ju mycket kryssningar då, varje dag till Cinderella och till Glory som går vidare mot Åland och Finland. Så att, sen har vi lite av varje. Hur har det förändrats bussåkandet och så under de här åren då? Pandemin var ju naturligtvis tuff. Då stod ju allting stilla. Men sen har det kommit igång och jag tror att det är många som vill turista i Sverige och inte göra så långa resor just nu för att det är lite osäkert i världen. Så att för oss så ser det väldigt bra ut. Anders Djurberg heter jag. Tillbaka ifrån Stockholm efter 44 år. Berätta. Ja, jag har kommit tillbaka till Karlstad där jag föddes en gång i tiden. Och jag höll ju på den tiden på med lite diskotek. Vi har Karlstads första diskotek, Racing Club på Våxnäs. Sen så drev jag ju Grand Hotel här en gång i tiden medan det var hotell. Finns det mer att säga? I Stockholm har jag också varit naturligtvis i restaurangbranschen då. Och vi startade något som heter Night Flight som blev en sån succé. Så vi öppnade i 5 olika länder varav faktiskt... I Moskva i Ryssland var ett av länderna. Vi hade i Köpenhamn, vi hade i Oslo, nere i Göteborg och Spanien. Så att det var en riktig succé, Night Flight. Sen var jag med och drev Berns på 80-talet.
Efter Berns så drev vi Abstrakt som var Stockholms största disco. Vi hade ungefär 2000 personer varje fredag och lördag. Det är det som är Casino Cosmopol nu heter det. Så att jag har varit i krogbranschen i princip alla år. Och det som är kanske lite roligt i sammanhanget är att vi skötte ju alla uppträdande på läroverket i aulan. Så där kommer ju alla Karlstadbor ihåg 63 när vi hade Beatles här. Och Beatles var egentligen ett misstag att vi fick, för det var Pelle Nilsson i Kristinehamn som hade det kontraktet. Och ringer och frågar om vi kunde ta dem, för att Emma Telstor skulle absolut ta ut dem. Och då sa vi nej, därför vi hade bokat Ken Levy och The Phantom som var mycket mer populära än Beatles. Men efter lite övervägande hit och dit så fick vi hit Beatles då för en mycket billig penning, får man säga. Jag tycker de var i Karlstad då? Ja, det är jättebra. Jag tycker om Karlstad eftersom jag kommer därifrån. Så att det är lagom lugnt, lagom stort. Gunilla Dahlqvist heter jag. Jag äger Klär i Forshaga. Berätta lite om det. Ja, det är ju ett gammalt etablerad butik som har funnits i över 40 år i kommunen, som jag köpte för 3 år sedan när jag sadlade om. Så då ändrade jag namnet från Rots till Klär. Hur skiljer ni er mot andra klädaffärer? Jo, men alltså, jag har ju personlig service. Man kan boka egen tid om man vill prova underkläder, eller mina tjejer är ju experter på att hjälpa folk, så att de behöver inte gå utanför provrummet, utan vi servar och hämtar. Och, Är det något speciellt som är populärt inför vår och sommar? Mycket färger, som du kanske ser. Ja, bubbelgum, ja. Grönt, blått, rosa. Ja. Frida Johansson heter jag. Och du är här och gör folk fina i håret. Det stämmer bra. Lockar och fixar smink och hår. Kommer det så att du har börjat med att maratta då? Ja, det har varit ett intresse sedan jag var liten egentligen. Och sen fanns det en linje som innebar det då. Så då valde jag den, helt enkelt. Där ryker de locktången. Ja, det gör ju det. Det är ganska många grader. Det är trevligt, du trivs på det här? Gud ja. Jag har en superbra klass, superbra lärare. Jättekul linje faktiskt.